Hej och välkommen till Hanssons YouTube-kanal. Min första video. Tänkte visa lite vad jag använder för verktyg när jag jobbar som serviceelektriker. Mina 10 bästa verktyg. Den här brukar jag använda. Väldigt bra. Med låsfunktion och allting. Så brukar jag använda mig en Office-brytartestare. En Megger använder jag väldigt mycket. Fluke 1587an. Nog den jag använder mest. Både för kontinuitet och mäggning. Går vidare. Milwaukee's 12 volts. Använder jag väldigt mycket när jag jobbar ute. Urspärrningsverktyg. Väldigt bra. För vägguttag och doser och lister och sånt. En bra lampa. Man jobbar alltid bra. Här har vi 2 stycken pressverktyg som jag använder väldigt mycket när jag bygger centraler och så. Från 0,75 till 6 kvadrat. Och så från 6 kvadrat till 16 kvadrat kan jag pressa med den. Så måste man förstås ha en hyllstyckesats som jag använder. Och självklart säkerhet är A och låsningar för säkringar då med ett verktyg då. Detta är väl lite vad jag brukar använda mestadels. Sen finns det ju 1 miljon verktyg till som jag använder. Jag har min lilla manbag. Min lilla serviceväska som jag har lite allt möjligt i också. Bland annat min avbitare och skaltång. Lite olika mejslar. Lite bits. Det var mestadels det jag brukar när jag åker ut på servicen. Ja, det var allt för mig idag. Tackar för att ni tittar. Ha det bra med er.